Lyssna detaljer och finn mig inlindad i filt. Skrik så jag hör dig om döden nu stör dig, men du gör precis som du vill. Varje gång skapade sommaren en plats för dina ben att gro igen. Nu ska allting skrivas om, vi springer inte mer. En plats där vi kan träffas sen, tala om den sista sommaren. Tills det ska jag skriva om allt som sker. Nu nalkas året och ingen att gå med, och du gör precis som du vill. Nu vandrar året, har ingen att gå med, och du vandrar runt som en vind. Och visst finns det gång. Jag tror att jag ser dig, men jag vet precis var ni är. Nu nalkas våren. Simon är precis som du vill. Fan, Simon, du tog dig igenom där. Tog du Per? Nej, men alltså det är ju så jag kollar på. Ja, jag menar det. Per, Marie i skärmen här. Det är ju helt... Ta dig samman Per så gott det går, så ska jag försöka hålla det här i liv. Simon, Nico och familj, farmor och farfar. Jag väljer att tro att de hörde det här. Jag tror verkligen det. Mm. Och får jag lägga till också, du på svenska. Ändra ingenting. Stanna där. Verkligen. Det här var poeten tillbaka. Den fantastiska poeten. Tack. Jag tror att det här väcker känslor, inte givetvis hos din farmor, men det här är ett framträdande som har väckt känsla hos alla som just nu sitter och tittar på det här programmet. Väldigt mycket känslor hos mig. Hela jag gråter inombords av den kärleken du skickar ut. Det här var som att ta liksom ett stavhopp upp. Fantastiskt. Tack för det.